Nej, kom här Uffe. Här. Bra. Bra. Stor pinne. Ja. Oj. Den var för tung. Så. Kom. Kom. Bra. Ja, duktig. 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 Ja, duktig. Ta den då. Ta. Bra. Duktig. Duktig. Vad är den? Ja. Vad är den då? Ge mig den då. Alltså ni passar den då va? Så. Duktig. Gå till bilen nu. Var är bilen? Ja, var är bilen? Var är den? Var är bilen? Nej, inte springa till skotten. Kom. Var är bilen? Va? Men det är väl ingen kul att åka hem eller? Nej. Inte det. Inte. Ta det lugnt. Gå fint. Kom. Bra. Gå fint här. Här. Gå tyst. Kom. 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 Var är godis? Kom. Var. Är du uppe i sovhåsen och byn? Ser du det Ruffa? Ser du det Ruffa? Ja. Duktig. Duktig. Snart får vi nog böter om vi står där länge. Stopp där. Bra. Var har vi bilen då? Vi hittar bilen. Kom, Ruffa. Så, stanna, stanna. Sitt, sitt. Bra, stanna kvar. Stanna kvar. Duktig. Så. Duktig. Hej, duktig. Sitt. Sitt så. Sitt. Bra. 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 Fan. Kom an. Bra. Bra. Så. Så. Du går till ett koppel du har. Nu är vi så nära vägen så nu tror jag att jag håller i all fall lite grann. Är du duktig? Ah, titta. Är du duktig? Bra. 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 Du är duktig. Duktig. Så, duktig. Var är bilen då? Var har vi bilen? Var har vi bilen? Skynda till bilen. Kan du få ett godis när du kommer till bilen? Ja, duktig är du. Ja, bra. Ja, bra. Ja, här ser vi plaska lite. Så, duktig. Så, stanna där. Så var filmen slut. Säg hej då, duktig.